Thank you. Ja, alltså antingen kör vi ju, vi försöker möta dem så tidigt som möjligt, alltså ta strid, eller så tror jag det är bäst om vi klungar ihop oss på ett ställe. Men det är ju mycket kommer det någon i så ögonen. Ja. Vi kan få en så vid vinkel som möjligt. Ja. Typ Stockholm där och där kan vi täcka båda sidan där. Ja. Vi vill inte täcka så många områden som möjligt. Det här kan man ju komma från många områden. Ja, precis. Ja. Så du kan komma därifrån och komma därifrån. Ja. Och en därifrån. Ja. Det är som det som är. Ja, men jag tycker det är också. Jag tycker det är också. Ja. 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 Där kommer bra. Nej. Så. Har du roll? Ett två. Hörde mest om, men det funkar. Men kom upp och tredje gången här. Vad sa du? Vad sa du nu? När du kommer upp på tredje våningen. Ja. För bomben, när man kommer upp till vänster, ja. Den stora kontorsutrymmet. Ja. Jag står på ett bord under missan. Nej, ja. Det är några minuter kvar kommer bara pipa. Ja. Mm. Men jag tänkte på att ställa oss till. Vart är bomben? Det är någon har sett allt. Där. Vi kommer här. Ett. Får man använda dem? Va? Använda dem? Det är ju bara använda dem. Nej. Det är inget bra. Pappa. Jag ska väl inte ha det. Vad händer? Jag kan få med. Jag får med ut det så snart. Ja. Jag kan också få med honom. Ja. Är det någon som tar den här? Ska du köra in här? Ja, men gör det. Det är skitbra det. Första skåpen vi misstänker, det här är ju för smalt för att släppa komma ut. Ja, gud ja! Det står ju bara såhär. Ska jag stänga? Ja, jag kan bara kika ut emellan. Ja, så. Det här är ju svinbra. Det där är en ambush. Hörru? Ja, vi försvarar här området då. Vi har ju anslutningen där. Ja, precis. Yes. Hörru? Ja, det är bra.
Så. Yes. Vad sa du? Ja. Ja, de kommer in härifrån. Jag ser dem. De bryter in vid hissen nu. Går de ut höger och höger igen så kommer de ut här. Han var med för att jag bakom oss. Han var det. Thank you.
Okej. En död. Ja, men de är precis vid hallen. Bra, de är korridorerna. Dödman! Jag är uppe på våning 2 nu. Ska vi se. Hur ser det ut? Vilken anfallare, de är inne i Disot. De är inne i Disot. Fick ut en. Kan du repetera det att jag håller på att försvara diskot för tillfället? Jag har taget. Jag håller hissen med 200. Här, fiender. Fiender här bak. Vi har fiender på mitten här. Fiender på mitten. Ja, det där är bra. Du är på våning 2 nu, va? Stämmer det? Oh.
Försvar kommer, försvar kommer, försvar kommer. Försvar. Försvar här. Rakt fram. Ja, det är taget. Jag håller fortfarande vid disco. Två andra här med mig. Behöver du hjälp där du är eller? Jag är ju på diskot ju. Hur går det? Det är lugnt. Mycket bra. De börjar ta sig in här på sidan. Dörrman, dörrman! Dörrman! Satan, Dörrman! Vart är du nu, Jesper? Det är en bomb. Jag är på väg. Försvar här! Försvar! De kommer in mitten. De är på hissen. Två personer som har sprang förbi. Och fy fan vad folk där. Och fy fan vad folk där. Ja,
Ja, det är bomben nu. Ja, bakom dig, bakom dig. Ja. Hur ser det ut här då? Kan någon av er hålla den här flanken då? Så du håller där. Ja, precis, precis. Jag hjälper dig här. Bra. Där har vi en till. De kommer in här i mitten. I hissen. Två stycken. De får ett efter mig, men jag kan inte hitta. Och jag tror fan det är bra om vi förskjuter oss lite mer. Åh helvete vad folk! Nej! Hoho! Rockaroll! Ja. Behöver mer hjälp där. Ja. De kommer in, fast ut två stycken. Men det var typ sex stycken. Jag håller bakom dig istället. Ja, sorry. Ja. Träff! Dörman! Dörman går! Dörman går! Dörman går! Dörman går! Dörman går! Alla kutar! Åh! Så, det är så. Nej, det är deras problem. Sista liv då. Helvete. Oj.